så interessant. Så det här är öppningsdraget, inte bara för den här spännande schackmatchen utan även för Du är inte klok på barnboken. Tema döden. Japp. Döden. Det är ganska... Det är många som dör. Ja. Det är många som dör. Din bonde eller? Ja, din också kan jag säga. Ja. Men varför gör de det? Ja, det finns ju många svar på den frågan. Om vi ska gå till rötterna med det hela, alltså sägner. Vad säger till exempel indianska folksägner om den saken? Himlastegen. Den säger då, den, alltså en sägen från Ojibo, ja, indianerna. De berättar här om att förr i tiden så... Så dog ju inte folk. De liksom levde och blev gamla blev de, men de blev inte sjuka och dog eller så, utan så småningom så kom det någon ande ner för den här långa rankan som växte upp. Ja, den till... magiska rankan. Ja, jag tror den benämns som magiska i boken. Och det är ju då andra som är på väg upp och ner för den här. Och, ibland så här, tycker jag, menar, även om folk inte dör så kan de ju inte gå omkring på jorden och dela hur länge som helst. Det skulle ju bli jättetrångt. Ja. Så att ibland kommer det ner någon och hämtar någon. Så här kan du få bo uppe hos oss. Det kommer ner andra i andra syften också. Bara för att se att ja, ni har det väl bra. Och ja, här får ni glass. Jag har uppfunnit en ny smak. Jag vet inte om jag går in så mycket på just den saken. Men sen är det de här andarna, han kommer väldigt nära den här unge mannen. Mm. Och det är ju trevligt för de två alltså. Men de andra i byn där den här killen bor, de blir väldigt avundsjuka på honom. Ja. De kan ju inte göra något mot anden, men honom kan de säga fula saker till och kasta stenar på. Och det är ju inte så kul för honom. Och jag tycker, nej, nu vill inte jag ha här med. Så då kommer den här anden och hämtar upp honom helt enkelt. Nu ska du slippa stå ut med det här. Men han har ju då lämnat kvar sin farmor. Jaha, ja. Nu blir hon kvarlämnad ensam. Så vad gör hon? Jo, hon gör det som... Man kunde nästan se att det skulle hända. Ja, man kunde ju det. Det nämns ju, hon gör det förbjudna helt enkelt. Mm. Och det är ju det som folk brukar göra i sådana här ursprungshistorier. Ja, det finns vissa likheter med en annan, vissa ja, stora ursprungshistorier. Om det är någonting som inte är som man skulle vilja i själva världens sammansättning. Mm. Så beror det förmodligen på att någon... Ja. Har varit olydig mot något som... kollektiva straffet kan man säga. Det är ganska hårt. Men... Och det är det här, den här magiska rankan här, den får människorna inte röra. Nej, inte ens röra den. Nej. Men hon gör det ändå. Hon saknar ju sitt barnbarn. Hon klättrar upp för den här rankan. Men till skillnad från en annan stor skapelsesaga så gör hon det alltså egentligen oprovocerat. Hon är inte så ja, direkt. Det kan man säga. Det är, inte, det är inte så att någon lockar henne till det på det viset. Men det är liksom mer av egen fri. Det gör hon. Men det är ändå så att hon gör det som en reaktion mot att hon blir behandlad på ett sätt. Alltså att, precis. Hon klättrar. Man ser ju där innan att den är väldigt tjock, den här jänken. Men den blir tunnare och tunnare i höger. Och kommer och här är det liksom ett snöre. Den är knuten runt en stjärna här, men de är inte så stora här som man tror stjärnorna. Och här uppe har vi då himlen. Men den här jankan, den är ju gjord för att andar ska transporteras. Den väger inte så mycket. Det kan vara så. Så att det funkar inte så bra för henne här, även om hon kommer ända upp så ramlar hon ner. Och själva den här jankan, den är det inte mycket med längre.
Den direkta följden av det här är att folk blir sjuka. Ja, just det. Folk börjar dö. Sen kommer det lite andra tillbaka i alla fall. Att, nej, då får vi väl ta vara på världen på något annat vis. Precis. Så vi kan hjälpa er lite. Och ja, så blir det ganska bra i alla fall. Men man får acceptera det här att döden har gjort entré. Och den här kvinnan då som förstörde allt samman, som fick leva i skam i resten av livet då där. Det nämns lite i förbifarten så här. Men det slutade lyckligt, bara det att hon fick leva i skam i resten av livet. Det blev bara en som får leva i skam, de andra fick inte lyckligt. Lite taskigt tycker jag, men ja. Vem skulle du göra det? Ja, det är mitt drag. Är det mitt drag? Ja. Okej. Ja, en annan saga. Kan vi gå på veckans klassiker direkt? Kanske? Ja, det kan vi göra. Jag sa att det är en västerländsk klassiker, en västerländsk saga. Flickan med svavelstickorna. Lucy Andersson. Som med illustration i just den här versionen av Jan Gustafsson. Ja, flickan med svavelstickorna behöver ställa närmare en presentation. Jag tror de flesta känner till den. Mm. Men vi kan väl ta den lite snabbt. Det är nyårsafton. Ja. Flickan med svavelstickorna går omkring med svavelstickorna och försöker sälja dem. Det går inget bra. Och hon kan inte springa hem och värma sig hemma. För då kommer pappa ge henne stryk. Precis. Eftersom hon inte har sålt några stickor. Så för att värma sig så tar hon då och använder upp dem. Använder sig av stickorna. Precis. Mm. Och varje gång hon... Du kan väl visa bilden? Ja, okay. Varje gång hon tänder en sticka så får hon se någonting som hon längtar efter. Alltså någon värme, mat, allmänt trevliga saker helt enkelt. Hon verkar inte ha så tillgång till så mycket som är trevligt. Men så fort stickan slocknar så försvinner allting. Hon blir ju då såklart lockad att tända bara en sticka till. Ja. Och det fortsätter ju så tills hon går till slut i de här synerna som hon får se sin mormor. Ja. Det är mycket så här morföräldrar, farföräldrar i de här böckerna vi ska prata om idag. Mm. Den här mormon tar med henne från det här tråkiga, kalla, snöiga Danmark. Ja, precis, till Sverige. Nej, det framgår väl inte riktigt. Ja. Nej, jag tror inte de säger. De säger inget. Ja. Himlen säger. Och det fanns inte någon mer kyla, ingen hunger, ingen skräck. Det var hos Gud. Så säger de. Ja. Men det är en slutscen där också. Så. Ja, där hon ligger där ganska utmärglad. Eller ja, utmärglad. Hon är död. Det är väldigt tydligt att hon är död. Om vi ska ta och jämföra med den här boken. Ja. Skickar de på...